Kör på då. Man kan ju lätt på taket. Finns en steg här va? Den här. Mm. Så kan man sätta den, så kan man klätta upp taket. För det där uppe hittade jag, när jag gick upp den senaste gången, hittade jag 3 djur. Där uppe? Ja. Det här är min favoritfeature på vårt hus. Så att inte någon kan göra inbrott. Funkar den så jävla bra eller? Alltså... Fy fan vad löskigt. Det finns en champagnekoka och skit här ute. Kan du inte visa lite? Jag försöker sopa ner all bajs. Så tar jag lite vatten och häller ner. Det är där också kackerlackor som kommer, tror jag. Miss, miss. Underbart. Det här är ju då vårt rum. Det är ganska mysigt, särskilt om man... Tänderna har varit faktiskt. Fönster har vi varsitt. Tavlorna är fruktansvärda. Vi fortsätter. Här är vardagsrummet och... Här sov jag förr. Nu när John har kommit och delar vi säng istället. Undrar ni kanske varför sovaren tog kvar här och John har helt tog själv. Så mycket. Inbyggt i vardagsrum. Trevligt. Kan man laga mat och prata med de andra samtidigt. Kanske bort släkten är på, men annars liksom praktik. Toalett skiter vi i. Helvete vad mysigt. Här är Andreas rum. Lite stökigt är det. Här kan man få hänga faktiskt ibland för att hon har bäst jobb. Bettmaskin. Och det konstigt av allt. What is this? What? Det här är fan sjukt det här blir. Ja. Kolla upp. Åh, fy fan vad det är med henne. Man vet jag kan inte sätta så länge. Mm, jag har sett. Ja, det var allt. Hola, hej hej. Hej. Hallå du. Berätta något kul. Jag berättar kick. Abo, brorsan. Ja, nej, det är väl mest mitt fel, men det är faktiskt miljön. Jag måste jobba i hemskt. Skrövel, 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 skrövel. Varma, ljumna höstkvällar i Barcelona. Nu är jag i paradiset. Yo, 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 yo,